De mejlen jag blir oftast mest trött på som jag får och kommentarer om jag gör ett inlägg någonstans om att man måste lyda Herren Jesus för att komma till himlen. Det är från folk som inte förstår att man måste följa Jesus eller som vill, som verkligen kanske innerst inne förstår att de måste lyda Jesus. För jag undrar, hur kan man inte förstå att man måste lyda Jesus? Det står ju klart och tydligt i nästan varenda det Jesus pratar om i liknelserna. Allt där tyder på och pekar på, om man bara förstår vad meningen är, innebörden är, det är att man måste lyda Herren för att komma till himlen. Det står överallt. Jesus säger, om ni älskar mig håller ni fast vid mina bud. Johannes 14:15. Han säger det att den som lyder mig kommer uppenbara mig för. Och fadern kommer uppenbara sig för honom. Vi kommer älska honom. Johannes 14:21. Och Johannes 14:23 är att den helige anden kommer bo och vara verksam i den som lyder Herren. Det är två verser efter det. Johannes 14:21 då givetvis. Och det är så att Jesus pratar i den här liknelsen om den som byggde huset på klippan, som då representerar Jesus. En person byggde huset på honom, på Jesus. Och när stormen kom så rörde det inte huset, det skakade inte ens. Men personen som inte lydde, som hade orden Jesus sa, det här ska du göra, men inte lydde. Han var en dåre som byggde sitt hus i liknelsen på sanden. Och när stormen kom, goodbye till den personen. Alltså det står om och om igen. Och jag ska faktiskt läsa från två ställen. Det finns många ställen som sagt. Typ hela Bibeln, om man förstår det, fullproppad med frukta Gud, älska Gud och det gör du genom att lyda honom. Början på vishet, visdom är att frukta Herren och hålla hans bud, står det också i Bibeln. Så jag blir så trött, jag ska bara ta fram de här två grejerna jag ska läsa, om det blir två, jag får se. Ja, nu funkar inte internet där. Jag hämtar min telefon där och jag är tillbaka. Jag ska läsa lite här och börja med andra Thessalonikerbrevet 1:7-9. Och det sker när Herren Jesus kommer från himlen och uppenbarar sig med sina mäktiga änglar i flammande eld och straffa de som inte vill veta av Gud och de som inte lyder vår Herre Jesu evangelium. Hörde ni det? Vad ska alla de här once saved always saved kristna säga här nu? Nej, men man behöver inte lyda Gud. Läs Johannes 3:16, att tro på Gud, tro på Jesus, Guds son, så blir du frälst. Ja, men här står det att lyda Gud. Ni får tänka på att Bibeln är en djup bok. Man får ta klippa och liksom klistra, om man säger det så. Man får ta olika verser och sätta ihop. Så här står det att de som inte, att Gud kommer straffa dem med flammande eld som inte vill veta av Gud och de som inte lyder. Och de som inte lyder vår Herre Jesu evangelium. Dessa ska bli straffade med evigt fördärv. Evigt fördärv, ett bevis på att det är evig plåga. Bort från Herrens ansikte och hans härlighet och makt. Romarbrevet 2:6-8 står det. Gud ska ge var och en efter hans gärningar evigt liv åt dem som uthålligt gör det goda och söker härlighet, ära och odödlighet. Men vrede och dom åt dem som söker sitt eget och inte lyder sanningen utan orättfärdigheten. Så att det som det står i Hebreerbrevet 5:9. Där står det att när Jesus hade fullkomnats, alltså när han hade blivit korsfäst och dog och blev återuppstånden och är tillbaka på Guds faderns högra sida, så är han nu frälsare för de som lyder honom. När Jesus hade fullkomnats blev han upphovet till evig frälsning för alla som lyder honom. Och det är ju en vers också. Hur ska folk på, till och med i King James står det i Johannes 3:36. Nu ska jag läsa från Svenska folkbibeln. Jag har det i huvudet. Den som tror på sonen har evigt liv. Men den som inte lyder sonen ska inte se livet utan Guds vrede blir kvar över honom. Detta är en översättning i många olika engelska biblar som ESV, English Standard Version. Där står det obey,
liksom believe in Jesus och sen obey. Men i King James står det faktiskt, den som tror på sonen har evigt liv. Men den som inte tror på sonen kommer inte se livet, utan Guds vrede blir kvar över honom. Så när jag vet att lydnad ingår i tro, för en tro utan gärningar är död. En tro utan lydnad är död. Och när jag då har gjort inlägg till exempel om det här och tagit det då med den som tror på sonen har evigt liv, men den som inte lyder sonen ska inte se livet. Då har folk sagt, men i King James står det believe, believe, tro, tro bara. Men i King James står det också i Hebreerbrevet 5:9 att den som, fast på engelska då, den som när Jesus hade fullkomnats blev han upphovet till evig frälsning för alla som lyder honom. Obey. Det står där i King James. De kan inte ens, den versen kan de inte förvrida. Så att man måste lyda Herren Jesus. Så enkelt är det. Och det är så att Jesus säger i Matteus 7:13-14, gå in genom den trånga porten, och det är att lyda Herren, att hålla fast hans bud ända till slutet. Och som det står i Matteus 24:13, den som håller ut in till slutet ska bli frälst. Och liksom de som säger att man inte kan sluta synda, då vill jag fråga, varför säger Jesus i till exempel Johannes 8:11, gå och synda inte mer om det är omöjligt att sluta synda? Och Jesus säger ju det i Johannes 8:36, om nu sonen gör er fria, blir ni verkligen fria? Varför säger Jesus att han kan göra, det handlar om synd, varför säger Jesus att han kan göra oss fria om han inte menar det? Med de personerna då som påstår att man inte kan sluta synda. Och Hebreerbrevet, jag ska inte hålla på och läsa mer, jag tar två verser till. Eller två från två olika ställen till i Bibeln. Hebreerbrevet 10:26-27. Men om vi syndar med vett och vilja, det vill säga medveten synd, efter vi har fått kunskap om sanningen, finns det inte längre något offer för synderna, utan en fruktansvärd väntan på domen och en förtärande eld som ska uppsluka motståndarna. Och Jesus säger då i Lukas 13:3, det handlar om omvändelse, att vända sig från synderna, medveten synd, och lyda honom, göra vad han säger. Nej, säger jag er, men om ni inte omvänder er kommer ni alla att gå under som dem. Som det. Jag kan ta en vers till och sen ta kort vad som står i Hebreerbrevet 6:4-6. Men i Johannes 9:31 så står det: vi vet att Gud inte lyssnar till syndare. Det gäller även kristna syndare. Men om någon är gudfruktig och gör hans vilja, då lyssnar han till honom. Jag vet folk som, innan jag går in på Hebreerbrevet 6:4-6, folk som lever i olika synder, och de tror att då, eller vill tro, för de vill tro på en lugn. De kommer ångra sig när de brinner i helvetet. Straffet kommer bli mycket värre för dem. Bara för att de känner till Jesus och sanningen. Men de väljer att leva i medveten synd ändå. Och på så sätt spottar han i ansiktet, kan man säga. Och dessa personer, jag blir så trött när de håller på och försöker övertyga mig. Att du behöver inte lida, Gud. Man kan inte sluta synda. Tro mig, man kan sluta synda medvetet och man kan lyda Gud. Och Hebreerbrevet 6:4-6, där står det att om man har fått ta del av den helige ande, som man endast får, som det står i Apostlagärningarna 5:32, om man lyder Herren, då är det så att när man har helige anden, om man då där vänder sig bort ifrån Jesus och går tillbaka som en hund till spyorna, då finns det längre inget offer för synder. Det blir så att man kan inte omvända sig på nytt. För de trampar Jesus på fötterna i så fall, och det tillåter inte han. Så att man kommer brinna i helvetet. Läs Hebreerbrevet 6:4-6. Det är det absolut mest skrämmande, vad jag tycker, ifrån Bibeln att läsa som en kristen. Vad jag vet, jag har hört en annan i alla fall säga det också. Som givetvis följer Jesus. Ha det så bra alla där ute. Följ Jesus och lyd honom. Håll hans bud. Och håll ut in till slutet, så blir du frälst. Tro inte på personer som säger att en tro räcker. För det gör det inte. Man måste leva heligt också.
Hebreerbrevet 12:14 läste. Hej.